Vi pratar om Michaels konserter istället. Hur kändes det att stå i publiken? När var första gången du såg honom? 92 såg jag han i Stockholm. Det var första gången jag var 14. Jag stod ganska nära. Och det var mäktigt. Det var sista gången du såg honom uppträda? 2 år sedan. World Music Awards i november. Där de gick ut med att Michael hade sålt 104 miljoner av Thriller. Det var sista gången som jag såg honom. Hurdan var han att kolla på scenen? Det är en befriande känsla att se en sån energi på scenen. Att han blir så himla förvandlad på det här sättet. Att han är så positiv, ger allt. Han ger så mycket glädje och kärlek. Och det är något som jag kommer sakna jättemycket. Du pratade förut om att du hade varit på hans 45-årsfirande. Kan du berätta lite mer om det? Det var några fanclubs som hade kommit överens om att vi vill fira Michael. Och då var det andra fans, artister som gjorde Michaels låtar. Och de hade gjort en jättestor tårta och Michael kommer ner och håller tal. Och alla sjunger Happy Birthday och alla är bara jätteglada. Och han är väldigt nära, det är bara 3000 personer där. Han behöver inte dela han med 60 000 utan bara 3000 som står på stolarna och sjunger Happy Birthday. Det är jättemäktigt och jättefint. Jag tänkte vi diskutera lite om andra fans och Michael Jackson-föreningen och sådär. Jag hade mest kontakt med amerikanska fans. För det är ändå de som bombar min sida mest. Och sen kommer Sverige och sen massa andra länder. I och med att de flesta också vet att jag har rest så pass mycket. Så då använder de ju det. När de själva ska till London och se Michael eller var som helst. Så då är det ju mig de mejlar. Vad de ska tänka på, hur man gör och hur man beter sig. För att komma så pass nära som de själva önskar att göra. Det är det som är själva syftet med sidan. Det är liksom att hitta action och göra någonting. Vara en del av det här magiska som man upplever när man reser och ser Michael. Och träffar alla andra Michael-fans såklart. Vad betyder den där gemenskapen med andra Michael-fans? Det betyder jättemycket för mig när Michael levde. Nu känner jag att jag vill gärna lämna allting bakom mig och gå vidare istället. För att det är så mycket sorg just nu så jag kan inte riktigt hantera det här, känner jag. Och därför drar jag mig lite undan. Jag svarar på allting som kommer. Men jag känner att jag inte vill vara med riktigt längre. Så jag älskar Michael, kommer alltid älska Michael. Men jag känner att jag vill gå vidare nu. Så det är nog vad han hade önskat att alla gjorde. Man säger att de är väldigt mycket sorg. Hur ter sig det? Många har hittat det som jag har hittat det som barn. En trygghet i Michael och en förebild i Michael och glädjen i Michael. Och sen gick han och dog och då finns det inte, då försvinner alla hopp och drömmar. Hela framtiden blir ett frågetecken för att vi skulle ju på konsert. Vad händer med det? Så alla känns väldigt förvirrade. Deras mål i livet har ju varit att se Michael. Att uppleva den ultimata glädjen som vi känner att han är. Och därför har det blivit en kraschlandning. Jag känner att jag hinner inte riktigt för att det är så många andra som behöver prata om det här. Så jag hinner inte riktigt känna efter själv att det här är riktigt hemskt. Du skulle själv på konserterna i somras? Jag skulle gå på de 4 första konserterna och de 2 sista konserterna. Så hela halvåret var ju liksom planerat hur kommer det se ut. Men nu vart det liksom ingenting utan jag ska tvingas att gå på bio nästa vecka istället. Det känns bara hemskt. Jag vill inte se det, fast jag vill ju se det. Jag vill ju se vad hans vision var. Men jag vill inte inse att det här var vad jag fick istället. Nej, jag tror att alla skulle ju mycket hellre
velat gått på konserten? Ja, självklart. Det är tacksam för att han fick känna på att wow, alla vill se mig igen. Att han fick uppleva det här Michael-hysterin och få det här självförtroendet igen och förstärkt självkänsla i att alla var så glada och lyckliga att äntligen är Michael tillbaka. Där världen verkligen väntade att nu kommer The King of Pop tillbaka. Skönare stämning har jag inte känt på 20 år. Och jag hade skaffat längst fram biljetter. Jag hade liksom kämpat livet ur mig för det här. Och lagt alldeles för mycket pengar på just de här premiärbiljetterna bara för att hamna längst fram. Men det är det värt. Varenda spänn. Och sen så fick man se en begravning istället. Var det över till USA någonting liksom efter han hade dött? Min första reaktion var ju att jag skulle åka dit direkt. Men sen kom jag på att han var ju inte där, så varför skulle jag då göra det? Det finns ingen anledning. Han är överallt nu. Närmare Michael än så här kan jag inte komma, så jag behöver inte åka någonstans. Och då stannar jag kvar i skogen, i Karlskoga. Och hur tycker du man ska komma ihåg Michael? Precis som alla kommer ihåg han just nu. Där man får höra i media och hos folk vilken medmänniska han var. Det är det alla pratar om nu. Det som alla glömde förut. Det är vad folk kommer ihåg nu. Och det är det viktigaste. Att han var en medmänniska, han var en förebild och han har bra etik och moral som man borde ta till sig och föra vidare. Alex, hur skulle du tycka man skulle minnas Michael? Som han egentligen var faktiskt. Och se han på den tiden som han var som bäst. Det man märker så här, det är ju liksom att han projekterar ju musiken, hur han var som artist och sådär. För mig är det inte så, utan för mig är det bara personen bakom det hela. Han på scenen spelar ingen roll egentligen, utan det är hans sätt att överleva alla övergrepp och vilja ta hand om andra som är det viktiga för mig. Så vad skulle du säga att Michael betyder för dig? Kärlek. Det är klart att man kollar på exempelvis de här Heal the World, de här typen av låtarna som han brukar sjunga. Man ser på konserten från 92 i Bukarest. Fansen står och gråter. De är så berörda. Men han kunde skriva om det på ett väldigt känslomässigt sätt. Som fastnade hos alla. För att de kunde relatera till det. Och därför var det så mäktigt när man står där tillsammans och sjunger det här tillsammans.